Opel Corsa presenterades som en ny modell, nytänkande för 80-talet när den presenterades 83-84. Det var i varje fall då vi körde den i Trafikmagasinet. Priset, ja, den var klart prisvärd. 43 000 fick man betala för en sprillans ny bil den gången. Ett bra köp? Ja, Glenning var väl ändå inte helt övertygad även om priset var bra. Vi kör. Ja, Volvo planerar en bil för 2000-talet. Opel har satsat mycket tid och pengar på en småbil för 1980-talet, Opel Corsa. Och så här klarar den vår konsumentgranskning. Opel tog ordentligt tid på sig för att presentera sin minsting i modellprogrammet, Corsan. Och när man gjorde det, ja, då gjorde man det med besked. Med två modeller, dels som här på bilden en sedan, men också en halvkombimodell. Det är halvkombimodellen som väntas bli den mest sålda i Sverige. I hård kamp med Ford, Fiat, Volkswagen och alla japaner. Priset då för Corsan? Ja, den billigaste modellen kostar 43 550 och den dyraste 47 100. Bensinförbrukningen är låga 0,67 per mil vid blandad körning och servicekostnaden de 3000 första milen 1860 kronor. Corsan är en liten bil, den är faktiskt bara 3,60 lång. Men ändå är utrymmet i förarsätet riktigt bra. Det räcker faktiskt till även för en långbent förare. Corsan ser bred ut inuti, men faktum är att den svulstiga instrumentbrädan ljuger en hel del. Att instrumenteringen påminner om övriga Opel-modeller gör att bilen känns betydligt större än vad den verkligen är. Till skillnad från många småbilskonkurrenter så är Corsan bara fyrväxlad. Men Opel-teknikerna hävdar bestämt att fyran är en slags överväxel som ska spara bensin. För att vara en liten bil så har Corsan ett ganska rymligt baksäte. Det är inga större problem att lirka in en barnvagnsinsats. Och dessutom får man faktiskt själv plats bredvid. Underredet till barnvagnen då? Ja, det är inga problem att få plats med det här bak i Corsan. Dock under förutsättning att man får lossa hatthyllan och det är för all del ganska enkelt. Vanligt bagage då? Ja, två sådana här stora normalresväskor och två mindre går in. Och det är faktiskt ganska hyggligt för den här storleksklassen. Att Opel är en tysk bil, ja det vet väl alla idag. Men faktum är att Corsa-modellen, den tillverkas numera i Spanien. Modellen har i första hand kommit till för småbilsländer som Spanien, Italien och Frankrike. Men i Sverige ska man i alla fall försöka kapa åt sig cirka 20% av småbilsmarknaden. Naturligtvis så är Corsan framhjulsdriven och det är helt i linje med Opels nya modellserie. Där man också lånat både komponenter och erfarenheter från Kadett och Ascona. Och det är något som märks på Corsan under landsvägskörning. I stadstrafik, ja då är Corsan härligt lättmanövrerad och kvick. Det är nästan som man längtar lite efter rusningstrafik. Den kraftigt sluttande huven och de stora glasytorna gör också att det är väldigt lätt att fickparkera. Man har helt enkelt från förarplatsen bra utsikt. Och jag kan lova, det behövs knappast någon träning för att bli parkeringsvirtuos. Fram till på Corsan är det inte mycket till plåt som kan ta upp krockkrafterna vid en olycka. Och bak, ja där är det nästan ingenting alls. I varje fall inte på den här halvkombimodellen. Något bättre är det bak till på sedanmodellen, det vill säga den med det vanliga bagageutrymmet. Spoilern fram är inte bara en modernyck. Nej, den är faktiskt viktig när det gäller att få ett lågt luftmotstånd. Det här är bra, att Corsan har högtryckspolning istället för viftande torkararmar. Men hornen sitter långt fram och utsatta för en parkeringsskada. Det här, ja det är en undanmanöver i 50 km.
Och det där, ja det var en handbromsvändning bara för att visa hur lätthanterlig Korsan är. En lätt viftning på bakvagnen, det är allt vi kunde notera från undanmanöverbanan. Och så mycket mer blir det faktiskt inte heller på vår tuffa specialsträcka i skogen. Korsan är inga problem med. Den reagerar ungefär som en liten go-kart. Den är snabb och kvick i reaktionerna och det betyder att den är lätt att hantera. Och det gör att den blir säker även på svensk vinterväg. Motorn i Korsan är på lite drygt 1100 kubik, 55 hästar eller 40 kilowatt. Och den har sin grund i kadetten. Och det, ja, det är sannoliken ingen dålig förebild. Det här, ja, det är ett exempel på vad som händer när designgubbarna på en bilfabrik slår till. Då blir det såna här konstruktioner. Den här lilla plastbiten, den ska täcka fällbultarna. Vackert eller ej, ja, det får väl framtiden kanske utvisa. Men nog tror jag att en och annan sån här plastbit kommer att ramla den. Men annars är Korsan faktiskt en ganska vettigt konstruerad bil. Den påminner i sina huvuddrag om kadetten. Det betyder exempelvis en enkel och robust fjäderbensframvagn. Och tittar vi upp under skärmarna, ja, så hittar vi en ordentlig innerskärm. Och det är faktiskt tur det. För fortfarande så ligger det lite av de där slarviga karossbyggnationerna som Opel tidigare haft. Punktsvetsarna sitter lite hipp som happ. Karosskarvarna är inte vad det borde vara på en modern bil. Det ligger flera plåtar på varann. Och det kan kanske ge upphov till rost så småningom. Men det här är i alla fall en bra grej och det är tankens placering långt in i bilen framför bakaxeln. Blir man påkörd bakifrån så ligger alltså tanken skyddad. Bakaxeln förresten, ja den är ganska enkel. Det är en stel axel med spiralfjädrar. Den ger en ganska hygglig åkomfort men är framförallt billig att tillverka. Opel är bland de sista i raden av de stora bilfabrikanterna att presentera en liten bil. Den här Opel Korsan har därmed kunnat dra erfarenhet av andra bilfabrikanters misstag. Det gör att Korsan är faktiskt en ovanligt färdig bil för att vara en helt ny modell. Men är det därför ett bra köp? Ja, det kanske man kan ha lite synpunkter på. För meningen är ju att man ska spara pengar genom att välja en liten bil. Men samtidigt får man en bra mycket mer bil för pengarna om man väljer den något större kadetten. Och kanske är den bästa lösningen att välja en begagnad kadett till samma pris som en ny Korsan. Hallå där, gillar du det här klippet och ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.